Ja, hej. Idag är det den 5 april 2014 och vi är i Borås och gästar Borås filatistförening. Och vi är just nu på deras bibliotek och vår ciceron här, Hasse Brockman, han sitter här och pratar gärna och mycket. Men jag kan kanske först bara för att filmkameran ska förstå hur fint det är här. Dra lite på de, ja, lite på väggarna här vad som finns. Och jag ska ta Mårten där. Men högst upp här har du några som du... Det är alltså klipp i de här pärmarna. Var det inte så, Hasse? Jo, det är från en berömd frimärkssamlare från, som bodde i USA. Hej då, Hasse! Hej! Hans Lagerlöf. Hans Lagerlöf, översta och allting han var. Amen. Hela rannen är runt omkring bort här. Det är hans klipp, frimärksklipp. Alltså ur tidningar och kataloger och allting. Ja. Och det är från slutet av 1919 fram till ungefär 1940. Just det. Och allt det där, där står det vad han har bjudit på olika aktioner och massor av stories. Det mesta är på svenska språket faktiskt. Jajamän. Så det är lättläst. Många tyckte ju att han visade lite för mycket sådana här märken och medaljer. Och han var ju lite överste där i New York och sådär. Ja. Men han gjorde ju en väldigt god gärning. En god gärning som var uppdelad på många, många, många donationer till vårat postmuseum. Och utan hans donationer hade vårat postmuseum inte varit så avancerat, kan man ju säga. Nej. Och det gäller frimärken. Ja, jag menar så. Sen har vi ju fått lite andra, von Rosen och Levin och sådär. Men att hans märken var ju ändå grundstommen till det hela. Definitivt. Så, och jajamän. Sen kan vi vända blicken mot ett annat håll. Jajamän. Och där har vi visserligen en massa material som ska säljas. Ja. Men det finns lite troféhörna här nere. Vi ska ta ner lite grann. Ja, just det. Minstone den där i alla fall. Ja, just det. Det finns ett gammalt porträtt från 1912. Föreningen är 5 år gammalt. Jajamän. Och det är gubbarna som fanns på den tiden och vad de hette. Och det lilla sammanträdesrummet som vi ser i mitten där. Ja, ja. Till höger har kongressen 1909 i Göteborg. Med SFF-fanan. Tyvärr är den borta någonstans. Jag vet inte var den tar fel. Mm. Här uppe har vi en berömdhet. Den ska vi ta ner här först. Skylten här. Det är Peter Mårtensson. Och det är ingen som vet vem det är. Men han var svensk frimärkspionjär. Därför att 1847 vid riksdagen så ville han införa enhetstaxa i hela riket. Han var från Jönköping, va? Han var från Jönköping, ja. Egentligen för Gislaved. Och tack vare honom så kom det igång en diskussion om vi skulle ha frimärken och enhetsporton. Vilket år var detta? 1947. Okej, okay, det är senare än Treffenberg. Ja. Och sedan är det så att han levde ett tag där han fick inte se av frimärkena bli genomförda i Sverige. Men han avled i kolera 1854. Okay. Mm. Så det är en del av våra, så att säga, det är ett originalmålning av Mårtensson. Jätteroligt detta att ni har sparat de här. Sen tycker jag att du ska gå över här och titta på en liten bild här. Just. Och det är väl en av de första grejerna vi har som har med Boråsföreningen att göra. Och den är från 5 november 1889. Redan då fanns det gott om boråsare som samlade frimärken och han var frimärkshandlare. Så det var lite ovanligt. Så om vi tittar i gamla tidningar från 1888-87 så annonserar han i dåvarande tidskriften för frimärkshandlare.
Och det var en Borås. Detta är inte Börjesson eller? Nej. Han var tidigare ändå. Han gick in i föreningen 1886. Oh, till den första Boråsaren. Ja, oh, just. Och då är det ju så att vi har alltså medlemmar i Boråsföreningen i det som blev SFF senare. Redan 1886. Så det är ganska tidigt. Sen kan man ju titta lite på andra. Jajamän. Och det som är Boråsföreningen är känd för, det är väl en hel del frimärksutställningar som de har gjort på senare, i alla fall 1900-talet. Jajamän, det har ju varit två de senaste åren. Om du kommer hit så kan du se lite grann här. Ja, vi tecknade för 1967 som var en stor utställning. Då sa de då, det var den största utställningen hittills i Sverige på den tiden. Alltså nationella utställningen. Ja, just det. Så vände vi blicken lite grann här och kom till Boflex 07, alltså 40 år senare. Ja, just det. Då kom vi till nästa och det var över nästan 800 ramsidor. Det är den största utställningen vi har haft på nationell nivå. Alltså, jag kan ju bara vika in här att 67, GFF hade ju 63. Ja, jag vet. Den var den största då i Sverige. Ja, just. Vet, Roland Fram och jag, vi diskuterar just det där. Jaha, alltså, han gillar inte att den var så stor. Nej. Där har du ju en rolig treskilling. Jag ska ta ner. Ja, den är skojig. Den var ju väldigt rolig. Tyvärr en liten skada. Jajamän. Det är position nummer 17 i arket. Okej. Den är jätterolig. Den här, jag vet inte om den syns, men det är ett diplom för en stor guldmedalj internationell. Därför Boråssamlarna samlar ihop alla sina samlingar. Mm. Och tog ut det bästa ur det och gjorde en enda samling som visade sig hedersklassen på den utställningen i Tyskland. Okej. Ibra. Vilket år är detta? Det kommer jag faktiskt inte ihåg. 73. 73, ja. Det. Och det är vad jag vet så är den enda förening som har samlat ihop alla medlemmars bra samlingar och gjort en ballasamling. Mm. Och den var så bra så det är ingen som har kunnat överträffa. Nej. Borås, FF är väl egentligen det bästa i Sverige nästan, va? Är Stockholmsföreningarna? Det ska man aldrig säga. Ja, varför kan man? Jo, jag tycker alla skryter idag, va? Nej, det ska man inte behöva göra. Nej. Utan det är verksamhet. Tänk på, i styrelsen har du stängt av, va? Nej. Det skulle du göra för att säga en otäcka saker. Det är ju så att i samma styrelse satt ordförande Lennart Dahl. Ja. Vice ordförande Hasse Brocknes från Umeå i förbundet. Ja. Och när de sa, andra medlemmar, de var inte riktigt klara för sig att han bodde i Brämhult och jag bodde i Gånghäster. Nej. De tänkte inte på att det var i samma klubb. Nej, just det. Det var lite skönt så. Jajamän, de förknippar inte det med Borås kanske på samma sätt. Nej, så. Och det var vitsen också, inte reta andra. Nej, just det. Jajamän. Ja. Och jag höll på i 25 år med huvudsak sånt som hade med utställningsverksamhet. Ja, jag har förstått det. Det var det jag var specialist på. Jajamän. Jag kan bara vika in att vi har ju, våra hyllor är 80 bredare ner. Vi har ju ett antal av 25-30 eller vad vi har. Och där är väl en 3 eller 4 80-plan, hyllplan, som bara har utställningskataloger och så en del tjocka och en del tunna. Men det är en bra dokumentation, dels vad det fanns. Och många gånger är det bra artiklar inne i utställningskatalogen. Jajamän. Är det som är fint? Jajamän, och snygga, ofta färgade avbildningar på de riktiga rariteterna. Ja,
Åker över till New York nu 2016. Det gör och hoppas nu att vi ska kunna få se Magenta frimärket. Ja, det gör vi nog. Jag har aldrig den sett aktuell... det. Du har sett det förstås. Ja, det är det jag sett många år. Förra han och jag har satt och hållit i det. Alltså, jag har gjort det, ja. När den kom in 1986 till Stockholm, ja. Ja. Så kom en kille som var, hette Weinberger. Ja. Han var advokat och han representerade DuPont. Oh. DuPont var han som ägde märket. Okay. Så han kom med den i handen och den bilden har jag inte här. Men det, den här DuPont, är det han som var involverad i bensingrejerna och det? Eller? Ja, det var det. Jet och allt det här. Ja, men var det han som hamnade i fängelse för mordet? Ja, han mord. Aha, ja, för mordet där, ja. Men det var en snäll kille. Ja, de trodde väl att han fick någon psykisk obalans där på Heimen. Men det som är intressant med Stockholm, i det här fallet att gå tillbaka, gud och regim. När Weinberg han kom med en väska så öppnade han sig. Jag ska lämna över den gula treskinningen, sa han. Är det praktiskt grönt? Ja, Magenta. Jaha, var har du den någonstans? Jaha, nu är väskan. Så jag öppnade väskan och tog upp den på den satt och monterade på bladet. Så får jag lov att ta en bild tillsammans när jag håller det här märket? Så jag har en bild hemma och jag så håller i det. Ja, ja.